4106 eller 5107 uppskattar vilken figur som har störst area. Så om vi kan prata om bara ytan, alltså ytan den som är inuti där och den. Så det måste vara den här som har störst area. Men om kretsen, alltså om vi tar lång runt i den här, runt omkring den här hjärtat. Jag skulle kunna tänka att det är bara en sida av den här pilen. Så det ska vara den här som är störst omkrets.